Dagen vaknar, lamporna tänds nere vid kyrkan, morgonen gryr. Nere i byn sovs det fortfarande. Det är så fridfullt. De är alla. En fackla brinner utanför värdshuset. Men vänta, jag ser något i fönstret. Musen förstås. Den har hittat något att äta. Några ligger och sover. Det är ju Jack och Angelica, piraterna, de bor här. Oj, oj, nu går det undan. Påklädda och färdiga, mätta och belåtna. Ja, till och med musen har fått frukost. Jaså, är det här eran by ligger? Jag känner ju igen rummet. Hur hade ni tänkt ta er ner nu då? Det gick ju bra det där. Bor inte ni i Karibien? Jag menar Västindien. Vart är ni på väg? Där utanför ligger Skuttunge. Jag menar Skuttebien. Akta mattkanten! Hallå? Var är ni? Angelica? Jag har hört att du är lite lurig. Och Jack, jag har hört att du är äventyrlig. Vi får se om det stämmer. Akta trappan! Oj! Jag glömde att påminna om ett par rejäla skor. Den här grusgången, den är inte att leka med. Hallå, nu är ni ute på vägen. Ni borde verkligen inte vara här ute. Alldeles ensamma. Oj, oj. Vägen är lång. Kapten Svartskäggs skepp. Schysst resa. Men det är bara 30 här. Glöm inte. Framme. Jag har barn. Gud, vilken fin häst. Kan inte jag få åka med? Vattenpöl. Inte Indiska oceanen. Jag sa ju det. Barnröster. En skola. Men hallå där. Så där brukar inte vi göra när vi går upp för trappor. Nu är det ont om tid. Håll koll på hästen. Ni ser ut att hinna. Bra jobbat. Var är ni? Ja, gå in där. Tveka inte, bara gå. Ja. Ni hann. Det här är en skola för alla, stora som små. Välkomna till oss i Gula huset.